Justin Bieber. Ska jag visa? Då stod han alltid på scenen så här. Med sina brillor så här. Stod så här. Justin Bieber. You know, så I'm här. hitting with ether. It's beautiful, beautiful, beautiful. Exakt så där gjorde han. Har du sett High School Musical? Du vet när de värmer upp och de bara me, ma. Nej. Okej. Välkommen. Hej Royal Highness, Asia. Hej. Jag heter Omar. Jag har blivit känd för att jag är superduper bra på att sjunga. Trots att jag ibland är ganska keff. Oj, taskigt. Men min stora dröm är att en dag ha mina egna arenakonserter. Och såklart att vara med i Kvartsamtal. Varsågod. Hej, mitt namn är Omar Rudberg och jag spelar Simon. Jag har ett litet klipp från Talang som vi ska kolla på. Nej. Snälla säg att det är när jag sjunger i alla fall. Tack gode gud. Okej. Tack gode gud. Wine it. Helt off the pitch. Men det var också, det där var ju min första gång jag någonsin stod på en stor scen i TV. Åh nej, det här är det värsta. Det här är det absolut värsta. Det här vill inte jag se. Vadå? Flera andra låtar som Hero eller som... Förlåt. Vad hände med din Hero? Ja, men jag hade ju... Riktig göteborgare. What the fuck? Nej, jag kan inte av det här. Det har inte jag sett på 100 år. Oh my god. Du har ganska mycket att jobba på med sången. Ganska mycket att jobba på. Vad taskigt ändå. Men jag tyckte ändå att de var schyssta ändå. Ja, förutom den tredje killen som ingen vet vem det är. Vad det här? Men sen så lämnade du Talang och du börjar i pojkbandet The Foo. Vad är The Foo? The Foo är ett boyband som vi blev ihopsatta. Ett boyband som dansar och gör show. Och sen började vi göra volter och parkour och sen så liksom gick vi ut på gatan och körde dans på gatorna. Hur hamnade du där? Mamma filmade, la alltid ut på YouTube och skrev Omar sjunger, Omar dansar. Och så upptäckte de mig där, så de ringer mina föräldrar och bara hej, vi är från Stockholm, ett skivbolag och vi ska starta ett boyband och vi vill ha möte med er och er son Omar. Och sen, rest is history. Det är verkligen det, för ni blev Sveriges största pojkband. De är inte typ Nordens största boyband. Let them know. Hur kändes det att vara det? Det var sjukaste tiden i mitt liv, skulle jag absolut säga. Hade det hänt mig idag hade jag typ kunnat ta till mig det ännu mer på något sätt. För då hade jag förstått. Men när vi var 14 och liksom 6 månader efter att vi hade blivit ett band och vi vinner en Grammis och står på Grammis-scenen och säger tack för vår Grammis efter 6 månader. Man fattar inte. Men sanningen är ju att ni splittrades sen. Varför splittrades ni? Vi hade ju hållit på i liksom 4,5 år typ. Och vi kände typ att vi hade blivit äldre. Jag hade redan tankar kring vad jag ville göra. Jag ville göra mer spanska, latinamerikansk, du vet så här, musik. Alltså vi bestämde liksom att så här, men nu så tar vi en paus typ. Hur nära tror du vi är en phono comeback? Ja, men kanske några år. Några få år. Jämför du ofta din solokarriär med de andra killarnas? Typ vart du är idag jämfört vart de är idag? Alltså, not gonna lie, det har ju hänt. Men att jämföra sig överhuvudtaget är liksom fett toxic. Alltså, jag tror verkligen på att alla har sin resa.
liksom. Du gick verkligen från pojkbandsidol, typ the girls, the gays, the days, våta dröm och till idag en så här Prince Bay. Och du trendar på ett sånt sätt som är ganska galet. Du har trendat på sidor som Wattpad. Vet du vad det är? Wattpad är mer eller mindre en amatörförfattar sexnovellsida. Vi har tagit fram någonting för dig att läsa upp. Nej. Och nu när du ska läsa upp den här, jag vill att du kollar in i kameran och förgyller den här personens sexiga lilla novell. Det här är för dig. No pressure. Jag är jättenervös. Oh my god. Nej. Okej. Okej. Han lutade sig in och gav mig en kram som bara han kunde. Han luktade feromoner, svett och man. Min djuriska insikt ville ta över, men innan jag ens hann göra något sa han: wow, vad vacker du är. Dasya Ahir. Och han kysste mig och jag tog tag i hans stenhårda pulserande chorizo. Hans kallingar var alldeles blöta. Han lägger sin hand utanpå mitt hus. Det är så blött att man kan dränka ett mindre djur i trosorna. Wow! Wow! Var det lika bra för dig som det var för mig? Det var helt sjukt faktiskt. Alltså man blev verkligen varm. Fan, jag visste inte att det här var en grej. Jag ska vara helt ärlig, du har skrivit den här. Du slog igenom i din skådiskarriär med Netflix-dramat Young Royals där du spelar Simon som dras in i ett litet kärleksdrama med prinsen Wilhelm. Hur var det att samarbeta med Edvin? Skitkul. Alltså, vi blev vänner efter vår första casting. Då skrev jag till honom. För att jag visste att han skulle få rollen. Och jag bara, han måste tycka om mig så att jag måste få den. Så jag skrev till honom och bara, hej, vi måste ses på fika typ. Så vi gjorde det, vi lärde känna varandra. Gick 1,5 månad. Vi gjorde testgrejen, det gick jättebra. Alltså, sen dag 1 har det gått jättebra. Säsong 2 precis runt hörnet. Hur stor press är det inför säsong 2? Det är faktiskt ingen press alltså. I alla fall inte nu. Kanske när det närmar sig på. Men jag verkligen känner i min kropp att folk kommer verkligen gilla det. Vilken hade du sagt nu när du ändå har fått smak för skådisyrket? Vilken hade du sagt hade varit din drömroll? Vet du vad jag hade velat spela? Aladdin. Du hade kunnat göra Aladdin. Visst? Och du sjunger. Ja. Ja. En helt ny... En plats jag det visste fanns. Ta in en matta. Om och om igen gör något dumt som vi ångrar sen ramlar. Fan vilken videos det är. Alltså, åh nej! Jag visste det. Förlåt. Du var tvungen. Hur känns det? Det känns Oh my god, det här är så över mitt nummer och det är otroligt många andra. Det är jag så glad över. käften. Folk från produktionen, lite Håll mer privata och vissa som har stått på scen och sådär. Kolla vad Folk han har sagt slickar att röv. fan vad grym du var. Jag tycker att mitt nummer var extremt unikt. Men varför tror du att du inte gick vidare? Folk kanske inte var redo för den här typen av bara sound och låt. Jag kanske stack ut för mycket. Det kanske var för mycket i just Mello, har jag hört. Att folk kanske bara kände så här, nej men fan,
Det här var nästan lite för bra har jag hört för Mello. Röstningssystemet såklart. Tillbaks till det gamla vanliga röstningssystemet. Jag skriker. För bra. Omar Rudberg är dålig förlorare. Suck my ass. Det var ju ändå lite... Du hade mycket känslor här. Varför tog det så hårt på dig att åka ut? Jag blev bara så... liksom... Alltså fylld med vad alla andra runt omkring mig sa till mig. Jag vill inte säga några namn, men det var vissa liksom, i min närhet som var så här: fuck det här, du gjorde för bra, alltså du var skitbra, du ägde alla, alltså fuck Sverige, lalala. Alltså folk matade mig med sånt där och jag bara, ja alltså fuck det här, alltså fuck allt, jag var fan bäst typ. Och så blev det bara att jag så här. Tror du att hela den här, jantegrejen funkade alltså emot dig? 110%. Det här landet, man får inte säga själv att man är bra. Alltså man kan inte göra det. Och hade jag gjort det idag hade folk lackat lika mycket. Men berätta om ditt senaste Mello-bidrag. Du kom ju inte ens till final. Den här gången var det bara så jävla skrattretande. Alltså, och jag känner bara ännu mer, fuck. Sverige, alltså jag vill härifrån. Ta mig härifrån. Jag är inte gjord för att sjunga här eller sjunga på svenska. Så jag bara känner det i min kropp. Jag vill ut, jag vill internationellt. Jag orkar inte vara fast här. Men varför då ens vara med? Jag är med där för att visa upp mig och visa upp min feta låt och ett fett uppträdande liksom. Vad tror du det är just med dig som inte klickar? Jag vet inte. Alltså jag vet verkligen inte. För jag känner så här. Jag har känt båda gångerna jag varit med. Så jag har känt så här. Fan, ändå andra chansen. Åtminstone andra. Åtminstone andra chansen. Åtminstone andra chansen. Nej! Why the fuck not? Alltså jag kan inte förstå. Jag har tagit fram lite framtida rubriker om dig. Ett segment som vi gillar att kalla framtidsrubriker. The 4NO får en Las Vegas residency. Vi får snuskigt mycket pengar. Troligt? Inte troligt. Nej, inte så troligt. Vad är snuskigt mycket pengar för dig? The price is going up. 1 miljon var då. Men snuskigt mycket pengar. Ja men snuskigt, okej. Fucking 50 miljoner var. Bra! Sätt ett värde för dig själv. Ja. Den andra rubriken. Från 1 miljon till 50. Omar Rudberg teamar upp med Lin-Manuel Miranda för Jesus Christ Superstar. Nej, inte så troligt tror jag. Inte? Nej, jag nöjer mig med att kolla på hemmet. Omar Rudbergs helvetesdygn i Mexiko. Sist i Sydamerikas Eurovision igen. Ditt citat till Christer Björkman är: lås dina fucking dörrar. Oh my god, vad sjukt det här är. Det har kommit på tal med sydamerikanska Eurovision i Mexiko. Sluta! Du skojar! Det här är läskigt. Alltså, fuck off-rapport. Vi får nyheterna. Men det var sjukt att du visade det här nu, typ 1 dygn efter att jag fick Sluta. höra. Men då ska jag alltså inte ställa upp? Nej, alltså du ställer upp men du kommer sist. Och sen så blir du skitarg. Nej, men tro mig, jag kommer inte komma sist där. Vad tar du med dig från det här samtalet? Jag går härifrån ganska liksom skön. Och liksom inte så övertänkande över liksom mig själv typ. Varsågod. Tack så mycket. Jag har inget kvar. Men här. Kan du fixa in mig i Young Royal säsong 2 eller? Jag kan vara din excentriska kusin. Som kommer förbi. Wilhelm! What the fuck?